kolla på stol som ligger här framme. Om det är fler vuxna. Står cirka 10 meter från dem. Som var inne. De letar efter sin familj, vem vet. Jag ska inte röra er. Så. Ja, jag är ut mot trafiken. Och sen har vi havet. Jag valde mellan en klänning eller ta en kjol och en blus till idag. Det ska bli 27-28 grader varmt. Men jag valde denna. Så nu är klänningen. Det blir en kräm mig. Köpte den på second hand. För ett par månader sedan. Så ut så här. Går ner till knäna på mig. Okänd storlek. Så nu ska jag ta på mig och
och be mig ut. Ta en liten luktengott på. Då tar vi denna. Oj vad mörkt det blev. Velvet Victoria's Secrets Pure Seduction. Så tänker jag använda lite par snygga sandaler. Nu ser det ut så här. Ni får märket Graceland från köttet på Bergsman. Nu är vi uppe på ett område som heter Tågaborg. Där en känd profil har bott. Han var liten. Han bodde i de här husen.
Någon som kan gissa vem det var. Han dog för ett par år sedan. Född i Malmö, uppväxt i Helsingborg. Gick skolan i Helsingborg. Bodde i dessa husen här. Är någon som kan gissa vem det är? Ska ni kommentera? Lämna en kommentar. Vi tar en liten promenad, tänker jag idag. På väg till en folkförstol som ligger här framme. Vi går typ där borta, skogen. Dit ska vi dit. Det är ungefär tak där uppe. Det är lite på gatan här som inte man får stränna i skorna. Man har två stora häckar här, men de är väldigt skötta tycker jag. Ni ser. Det är lite klippta. Och idag är det varmt. Upp mot 28 grader ska det bli. Och det blir ännu varmare och plåda också. Över 30 grader på morgonen och plåda. Och i natt och i natten till lördagen så blir det tropisk varme. Vi får se. Vi gör runt 20 grader ett par. Fan, kan man komma in där? Det går upp oss kanske. Jag tror man kan komma in där borta. Är det någon som vet vad detta heter? När ett chef trillar och rötterna hänger med. Det heter ett speciellt ord. Det har regnat mycket. Kommentera gärna. Ta så här tid. Jag har flera trä som har vält där. Bara för fåglarna.
Här går den vagnliga vägen in till centralen. Och så på skogen här. Utan information om det som järnvägen. Om ni minns kan jag länka den i beskrivningen. Mycket djurarter här finns. Här ser man upptäckten. Stort området är. Vi tar väl en promenad här. Och sen har man inte mycket liv i det träet. Man får nu inom några år hugga ner det. Jag slår att man det faller själv. Men det kan ju skada gärna som kommer här. Man ser att ett trä lever i 100 år. Sen tar det 100 år för att dö. Och så får man ju sätta nya trä så återföds hela tiden. Här var K-trästen uppe. Nu ska vi bara hitta en bänk jag kan sätta mig på och vila. Och skugga. Dricka lite vatten. Smör med mig en flaska här. Men jag filmar lite här. Jag tror det ska finnas en bänk här längre fram. Det är en bänk här, men har inget tryckstöd. Så tar vi en... Sitter oss inte en stund. Koppla av.
skjuta. Ja, det är lite olika träningsredskap man kan träna. Ja, nedanför ser ni en väg, ska det gå en väg genom skogen. Så jag går till där nere. Där. Och så går vi neråt mot havet. Till en liten damm här nere. Tänk på det. Jag får trilla ner. Inga fåglar. Rödöras sjuka. Så matar inte en dag. Var är de? Sina 3, 4, 7, 8 ungar simmar runt. En ung rätt så nykläckta. Ganska många veckor gamla. Den är snabbare ute.
Ja, med fler vuxna. Står cirka 10 meter från dem. Som var inne. Han letar efter sin familj, vem vet. Jag ska inte röra er. Så. Ja, jag är ut mot trafiken. Och sen har vi havet. Inte bli påkörda. Här över ligger då Hässingö. Bakom det stora lastfartyget där är ett passagerarfartyg. Som vi ser det. Där går ett passagerarfartyg mellan Hässingö och Hässingö. Det ska över och den ska över där. Där borta ser ni Kyrbo slott. Ligger i Helsingörs. Strax utanför kusten till. Längre norrut där ser ni då Hylland. Denna delen är då Sjöland. Som då Helsingör på. Där ligger. Sen där borta. Vi ser det i. Ligger då i Ven. Vi ser en liten kulla och sånt. Det var klart väder så hade man kunnat se det ner där. Jag ser skymtar bara. Varför det är solljus ute. Som du ser så flaggar man för. Färgfärgaren, färgarna. Utskattas. Där ser ni ungefär.
Med efter ett. Klar last efter ett. Muntmums. Tycker man om klarglass kan jag rekommendera den här. Den är alltså mör choklad. Den har chokladbitar i. Och den finns att köpa på Lidl och Market Gelatelli heter den. Så den kan varmt rekommendera. Och kallt. Det kan inte gå att äta varm glass. Men den kan jag varmt rekommendera.